Det brinner inte! Jag måste bara höra vad gammal Claes sa för några minuter sedan. Jo, han sa så här! Du Bert, har du talat om monster som sov djupt in i skogen i Resel? Nej. Du kommer inte tro dina öron när Storfot bor i Resel. Storfot? Ja, det sägs att han vaknar vart 7 år för att gå jorden runt och sen i 2 år. Och sen far han tillbaka till Resel och sov 7 år till. Är det sant? Jag vet, men jag skulle nog gå i Elispåret först. Alltså, så du menar att han har sovit 7 år nu? Ja, han vaknar om en vecka. Och sen går han runt och äter upp folk en vecka och sen far han jorden runt. Okej, jag måste gå. Det var vad han sa. Du, jag hörde inte ett ord av vad du sa. Berätta igen. Och det var vad han sa. Så vi ska evakuera Risle. Fly till Sollefteå och bo där i några månader. Är det? Nej, nej, nej. Jag hade tänkt att vi skulle fånga Storfot och sedan sälja honom till Ljusel djurpark och få flera hundratusen kronor. Och hur är klart ska vi göra det? Ja, det får vi tänka på. Vi sätter oss bakom 2 träd med ett rep mellan träden. Sen när han går förbi så sträcker vi på repen så han ramlar. Sen hoppar vi på honom och stoppar honom i en sopsäck. Lysande Henke! Carl, Henrik, Fabiansson! Ja, men vi kan väl försöka med det först och främst. Men nu måste jag sova, sen ska vi träna. Ja, rep. Vi har sopsäck! Och då börjar vi. Kastar en korkad hund. Jag kan hämta repet, vattnet, stekpannan och sen är jag ganska bra träklättrare också. Bra, jag letar upp en bra plats. Möt mig om en timme.